Hej alla glada barn och vuxna, pojkar och flickor! Idag ska ni få följa med Farbror Sture på jobbet. Jag jobbar som doktor och det här är mitt skrivbord. Här är min hypermoderna mus. Så här funkar den. Pip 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 pop. Pop pip pip pop pip pop pop. Ska se om vi kan stava Sture. Så, enter. Vi har... Nej, det ligger! Hallå där! Svara! Hallå, det är Sture. Ja, hallå, jag söker Sture. Nej, han är inte här. Sture är inte här. Sture har slutat. Hur mår du idag? Är det något problem med dig? Bob, jag ser att det är fel på ditt hjärta. Det hör jag för att det dunkar. Bort med duken, så. Nej men du, jag sa bort med den! Här är alltså knappar som farbror Sture brukar trycka på. Gör den så här. Beep up. Beep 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 beep. Sen brukar det oftast lösa sig med patienten. Men idag är det något speciellt. Vi ska nämligen knäcka upp hans revben här. Så vi ska se vad vi ska använda för det här. En borr kanske. Såga, såga, såga. Såga, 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 såg. Sådär. Nu har vi snart tagit upp dina revben, kära patient. Nu tar du och lugnar dig, borren! Borren! Hallå där! Borren! Okej, vi måste börja med att plocka bort de här bitarna efteråt. För att det här är hemskt. Där har vi en. Det som är problem med såna här kroppar, det är ju att det är massa saker i vägen. Vi ser ju hjärtat där nere, men det är svårt att komma till hjärtat. Så det kan hjälpa ibland att man bara knäcker lite så här. För att få bort de sämre bitarna av kroppen. Så där. Nu är farbror Sture nästan helt klar, kör du. Vi måste bara titta här under, för jag tror jag har lite hjälpmedel här. Nu ska vi se här. Tar vi den här sprutan. Där ja. Den här hjälper mot insektsbett och blodförlust. Så att Bob, vi sätter den här på dig. Så ja. Då är det alltså dags för dig att få bort dina lungor. Och då tar man bara lungan så här. Sen den andra lungan behöver man också ta bort faktiskt. Så vi ska bara slita lite här. Bob. Vet du vad klockan är? Den är ta bort din lunga on time! Nu ser vi då att det är någonting som sitter däremellan. Vi ska bara ta den här sågen här, Bob. Du sover fortfarande, va? Aj, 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 aj. Nej. Vi måste ha lite mer precision. Typ den här. Här är farbror Stures favoritverktyg. Han kallar den för Margarita. Maggan, do your best! Do your best! Du, Bob. Bob, du vaknar inte nu, va? Inte skära hjärtat lärde jag mig på akademin. Titta nu, barn, för att det här kan ju ont. Sådär. Okej, vi behöver något ännu värre. Eller mina vassare, för att kunna få bort det här. Vi behöver... Här måste vi... punktera. Den där. Liksom lirka bort den på något sätt. Farbror Sture. Bobbys bygger. Slå med hammaren. Bobbys bygger. Kräcker lite till här. Perfekt. Det här är... Agata kallar jag henne. Vi är döpt efter min gamla fru som bor på Blommerstigen 9 i Frövi. Hon är 173 år gammal och lever på vinerbröd. Nu ska vi se! Titta, där fick vi den! Bra, bra. Okej. Okay. Det här betyder alltså att vi har orsakat en venblödning här. Precision.
Så där. Perfekt. Titta på mitt finger som hypnotiserar er. Liksom en salamander på en äng. Okej, vi tar den här sprutan. Det är min favorit. Nej! Sprutan! Få bort mer här. Få bort mer klägg. Så där ja. Patienten förlorar nu 5 ml blod per sekund. Vilket inte är särskilt positivt för min karriär. Men om inte du berättar någonting så berättar inte jag någonting. Hur ska jag få ut det här nu då? Åh, titta här. Den här ballongen, den lägger vi här. Sparar till senare. Det blir min lunch. Hallå? Hallå du? Du måste vakna nu. Det går riktigt illa. Du måste dricka blod eller någonting så du får blod i dig. Ta ett glas vatten. Åh nej, jag hade bara glaset. Inte vattnet. Bob. Bob. Oh shit! Och där var patienten. Omkommen. Vi måste ta en ny patient. Jag kan inte misslyckas. Och så tar vi lilla hammaren. Sådär. Aj, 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 aj. Där. Hörru. Åh! Det här gick ju bra. Sådär ja. Trevligt, trevligt. Patienten har fortfarande mycket blod kvar i kroppen. Den där sprutan trycker in i ögat på. Pop! Sådär. Då ska vi bara ta en lunga. En lunga tar vi där. Sliter bort den. Lägger den där så länge. Så där. Vi behöver snitta lite. Och hej! Och hej! Så där. Utmärkt! Du förlorar lite blod där, men det ska inte vara någon fara. Ballongen. Den ska min dotter få på sin 71-årsdag. Så vi lägger den här. Jag ser nu att ditt hjärta pumpar fortfarande. Det vi skulle behöva göra, lille Bobbys. Det är ju att... ursäkta, jag blir så distraherad av mina fingrar här. Jag kan liksom röra allihopa fast jag är 205 år gammal. Nu ska vi skära i dig. Sådär, perfekt. Och sen ska vi bara plocka upp det här hjärtat. Det är ju sista steget nu. Och det är ju ganska klurigt att få bort det här hjärtat. Men du ser att det går. Så vi lägger det här i. Så. Och sen ska vi bara öppna den här. Och så tar vi ditt splitter nya hjärta. Och applicerar det i kroppen. Ingreppet lyckades. Ser bra ut. Han överlever säkert. Trevligt. Vad har vi här nu då? Två njurar. Okej. Okay. Bob. Bob, vi måste nog ta och rensa lite här tror jag. Uppdraget är snart slutfört. Vart har jag mina sprutor nu? Där. Och så trycker vi in den i tarmen. Så. Så jag ska bara börja med att ta bort revbenen. Så där. Det här var ett nytt verktyg. Så här hade vi inte 1873 när jag började min utbildning. Så där. Okej. Okay. Nu när tarmen är på plats så ska vi bara spruta lite till här. Så där ja. Där försvann min klocka igen. Trevligt. Det är så här då. När man ska ta bort en djure då behöver man ju komma liksom bakom tarmarna. Alltså. Vi kanske kan bara plocka bort den här. Bobbys, vill du ha lite tabletter? Ta de här. Hörru! Hallå! Och så tar vi då den här lilla bruna bajskorven som du har i magen. Vilket egentligen kommer ut genom ändtarmen. Men din tarm är ju tydligen helt felaktig så att jag får ta ut den via magen istället. Är det det som är problemet med dig, Bob? Sådär. Sådär. Och så lägger vi den där. Dina värden ser ju inte jättebra ut. Bob! Bob! Vakna, Bob! Vakna, Bob! Nu går Sture hem. Går Sture hem för dagen här. Tar med sig sina snuskiga videos på disketten.
Deep Dungeons of Doom. Sture ska snuska sig ikväll. Hej då!